Det är lustigt, fast det är kallt ute så är julmusten som godast när den är iskall. Idag ska vi göra egna ljuslyktor. Till det behöver du lim, klistermärken, glitter, burkar och socker. Ta klistermärkena och klistra fast sporadiskt på en av dina burkar. Häll upp limmet. Använd en pensel för att stryka på limmet på burken. Häll över sockret. Var inte snål. Använd en tallrik eller dylikt så att det inte far överallt. Gör detsamma med glittret. Sätt band eller piprensare runt toppen på burkarna. Sådär. Är de klara?